Betygen ska bättre spegla elevers kunskaper och kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1. Lagförslaget i fråga om modersmålsundervisning i gymnasiesärskolan. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Patrik Gresslo med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Kammaren bifaller utskottet, men Patrik Gresslo begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utbildningsutskottets förslag i betänkande 7.1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Patrik Gresslo med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 245 ja, 55 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 3. Digitala nationella prov. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Gunilla Svantorp med flera. S, C, V, MP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Kammaren bifaller utskottet, men Annika Hirvonen begär votering, fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Rösta nej för bifall till reservation 2 av Gunilla Svantorp med flera S, C, V, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 150 ja, 151 nej. Kammaren har bifallit reservation 2. Punkt 4. Vissa frågor om betygssättning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Fredrik Malm med flera, MSDL, dels till reservation 4 av Christian Karlsson, KD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3, reservation 4. Kammaren bifaller utskottet, men Tobias Billström begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvotering. Bifalls reservation 3, reservation 4. Kammaren bifaller reservation 3, men Christian Karlsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 3 av Fredrik Malm med flera MSDL som motförslag i huvudvoteringen om punkt 4. Rösta nej för reservation 4 av Christian Karlsson KD som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 3, nej för reservation 4. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 131 ja, 20 nej och 150 avstår. Kammaren har utsett reservation 3 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Rösta nej för bifall till reservation 3 av Fredrik Malm med flera MSDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 151 ja, 130 nej och 20 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 5. Vissa frågor om kunskapskrav. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 5 av Fredrik Malm med flera. MKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 5. Kammaren bifaller utskottet, men Helena Gellerman begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Rösta nej för bifall till reservation 5 av Fredrik Malm med flera MKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 163 ja, 95 nej och 43 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. I övriga punkter endast yrkas bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja.